شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كمي تأنيحكم أنا حاوكم سلاح الدين مسحاونا سيم كابناي سي أرجي ستوديو زبالة قال نزبالة معال تدبل بروغرام حيزنا متينا لنا Shalom Gud församling, Guds frid vare med er. Det är Broder Saladin och Broder Sam från CRG Studio med det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كفولو قال Dagens ord, بهياب زهد برتع قطع عدبلي och det är stor vrede som dämpas av gåva. نزحف قدوس مسالي عسران حدن عسر تربعته I Ordspråksboken kapitel 21, vers 14. بسور زأتوا قد برخات كورا يهد حبق وهبتون نبرتع قطع يسحلو. Det står hemlig gåva dämpar vrede, en skänk i fickan stilla stark ilska. قل قطع Vissa vrede, قل نايسب كورا vissa som är fylld av ilska. ببزح من قد خنهد أفتنا مهد أدا أبينا De som vi har försökt att stilla ner med många olika sätt men inte lyckats. مالك بزخونا من قد مسانا زخور ريو Alla personer som har blivit irriterade eller är ilska emot oss. بزخونا من قد أبلع علينا دتقطعو Vissa som har stor vrede över våra liv. ميمي بدلنا يمكن كون نخل Kanske vi har skadat dem. ነገር ግን ካብ ጌጋና ተመሊስና እኳ ክንስና እሶም ግን ካብ ተቆጥዕሞ ዘለውን ካብ ተخريሞ ደሎ ኩራን መምላስ እንተዳአቢሙና Även att vi ångrar det vi har gjort om man vill be om förlåtelse men de inte godtar den. ጸሊና የቅሬታ ሓቲትና እዚ ሁሉ እንተዳአ ምስላት አቢና Om vi har bett och vi har sökt Gud för det men det har inte gått bra. ሓንቲ ድበለጸት መንገድላ Och det finns en annan väg som är jättebra. ህያብ ጌርካ ናብ ቦታኦም መምላስ Det är att ge gåva. ማለት ህያብ ንቁጣዓ ናይ ምህዳእ ሓይል ኣለዎ Gåva har möjligheten att dämpa en vrede. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ብስውር ዝኣተወ ገጸ በረኸት ስንኹራ የህዲ ሕቡእ ውህበት እውን ንብርቱዕ ቁጣዓ የዝሕሉ ኢሉ Det är därför Guds ord säger hemlig gåva dämpar vrede, en skänk i fickan stilla stark ilska. ምኽንያቱ ህያብ ይዛረብ እዩ Det är för att gåva talar. ህያብ ይዛረብ እዩ En gåva talar. ማለት ንልብኹም እንተደኣ ምርኣይ ኣብዮሞ ምርዳእ ኣብዮሞ Om de har svårt att se er hjärta och förstå er hjärta, ህያብ ናይ ልብኹም ድምፂ እዩ er gåva är er hjärtas röst. ንሰብ ህያብ ክትብዎ ከለኹም När ni ger gåva till någon, ኣብ ልብኹም ከመይ ዓይነት ስፍራ ከም ዘለዎ ስእሊ ናይ ውሽጥኹም እዩ det är en bild till vilken plats de har i er hjärta. ስለዚ ውሽጥና ብኣፍና ተዛሪብና እንድሕር ደይ ተቐቢሎሞ Om de har inte accepterat vår inre av våra ord, ልብና ንዕኦም ከመይ ምዃኑ ብኣፍና ነጊርናዮም እንተደኣ ምስማዕ ኣብዮምና om vi har uttryckt våra hjärtan för dem, våra ord, och de inte har förstått och accepterat det, ድበለጸት መንገድላ ኣዒንቶም ብዝሪኦ መንገዲ ጽቡቕ ህያብ ጸሊና ንሃቦም då finns det ett annat bättre lösning. Det är att man hämtar en gåva som man ber över och ger dem. ሽዑኡ ብዝሪእዎ መንገዲ Så med det sättet när de ser det, ህያብና መን ምዃኖም ኣብ ልብና ከርእዮም ክጅምር እዩ då börjar vår gåva visa vem de är i vår hjärta. እቲ ሒዝዎም ድጸንሐ ቁጣዓ ኣብ ልዕሌና ክህረም እዩ Och det som de har haft vrede emot oss börjar bli slagen. ካብ ኩርኦም ክዝሕሉ እዮም De börjar sänka sig från deras ilska. ናብ ቦትኦም ክምለሱ እዮም De börjar gå tillbaka till sin plats. ምኽንያቱ ህያብኩም ድምፂ ናይ ልብኹም እዩ Det är för att er gåva är rösten från er hjärta. ንሰብ ብህያብ ምስዓር ተላመዱ Lär er att vinna människor genom gåva. ንሰብ ብህያብ ፍቕሪ ምግላጽ ተላመዱ Börja lära er att älska människor genom att ge gåvor. ይፈትወካ የፍቅረካ ጥራሕ ኣኻል ይኮነን Att bara säga älska dig, jag bryr mig om er räcker inte. ፍቕርኹም ብኣክሽን ኣርእዎም Börja visa er kärlek när ni tar något handling. እግዚአብሔር ኣምላኽ ንዓለም የፍቅረካ ይኮነን ኢልዋ Gud har inte endast sagt till världen jag älskar dig. ኖ ህያብ ገይሩ ፍቕሪ ገሊጹላ Han visade sin kärlek genom gåva. ክሳብ ወዱ ዝህብ ከም ዘፍቅራ እዩ ነጊርዋ Han visade den till den nivå att han gav sin son. ክሳብ እንታይ ዓይነት ጊፍቲ ትብዎም ከም ተፍቅርዎም ኣርእዎም Visa dem till vilken nivå ni älskar dem genom er gåva. ስለዚ ህያብ ገዚእኩም ጸሊኹም ነቲ ህያብ ሃቦ Så köp gåva, be för gåvan och ge det till dem. ክትርእዎም ኢኹም ሽዑ እንታይ ምላሽ ከም ድብኹም Då kommer ni få se vilken resultat ni kommer få av det. ክትዕረቑ ኢኹም Och ni kommer bli sams. ሰብኣይን ሰበይትን ተተጋራጭኹም ኣለኹም ኮንኩም Om ni är man och fru som har kraschat, ተዘራሪብኩም ወይ ሰብኣይ ወይ ሰበይት እንተደኣ ናብ ልቦም ምምላስ ኣብየምኹም kanske ni har pratat, mannen vill inte komma tillbaka eller frun vill inte komma tillbaka i sams. ኬድኩም ጽቡቕ ህያብ ገዚእኩም Gå och köp en bra present ኣላቭ ዮሃን ኢልኩም ተዋሃቡ och ge det, säg jag älskar dig. you will see the result Och ni kommer få se resultatet. ኣምላኽ ምሳኹም እዩ Gud är med er. ሻሎም Guds frid.